Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi öppna ett paket som jag beställt från Kaja Cosmetics. Och det här är alltså deras nya ögonskuggor. Och jag hoppas att allting är här i. Som vanligt när jag pratar Kaja, I'm very excited. Det är en av de grejerna som ni absolut ber mest om på min YouTube-kanal. Och jag har beställt hela släppet gånger två. Ni ska se här så ni, gånger två. Så att jag har alltså köpt en av varje till en utav er. Så ni kan vinna hela den här kollektionen eller hela det här släppet precis som vanligt. Alla regler för hur ni vinner finns nedanför videon. Men de har alltså släppt då lite olika paletter. Jag tror att det är fyra stycken. Vi ska se här om jag kan få ihop dem då. Då är det Soft Glam, The Boss, Heat Wave och Disco Fever. Vi ska öppna de här givetvis. Och sen då så har jag köpt en av varje till en utav er. Det är alltid roligt att tävla ut Kaja. Det är väldigt väldigt simpla regler för övrigt. Det är egentligen bara att följa mig här på YouTube och lämna en kommentar här nedanför, så kommer jag att dra en vinnare. Och jag vill säga det att i helgen som kommer här nu så åker jag utomlands i 2 veckor. Så fram till dess kommer det inte vara, utan tävlingen är ganska länge. Jag ber om ursäkt om det, men det är för att jag är borta. Sedan har de släppt en ny mascara, så jag har köpt 2 stycken utav den givetvis. Och de har släppt en flytande eyeliner som jag då har köpt 2 utav. Så nu lägger jag tillbaka hälften utav det här då i vinstlådan som jag kommer skicka till en utav er. Men det här är alltså det vi ska testa idag. Och för er som har tittat mina tidigare Kaja recensioner, och jag har recenserat i stort sett alla Kaja produkter som de någonsin har släppt på min YouTube kanal, så vet ni att ögonskuggor är det som jag tycker Kaja är överdrivet sämst på. Och när jag säger det så säger jag det med all kärlek. Det är en del utav er som kommer älska formulan. Jag ska bryta mig in dem här nu. Om man gillar något lite mjukare, inte dunderpigmenterat och så, så kommer man att gilla Kajas formula. Men jag tycker att den är lågpigmenterad, svår att jobba med, fläckig, sitter inget bra och så. Men de som har fått PR från Kaja, för jag har köpt mina själv, jag har sett några av mina vänner eller bekanta och så som har fått PR, och enligt dem så är den här formulan mycket mer pigmenterad och krämig. Så jag är faktiskt supertaggad på det. Och de är så fina, kom igen. Åh, kolla så snygga de är. Det är den här genomskinliga, supersmidiga. Och jag kan säga det också. Nu ska vi se här. Åh nej, det här är sån här som är omöjlig att få upp när man har naglar. Crap. Nu ska vi se här. Så här då ser den ut. Det är alltså plast igenom. Jävlar vilken fin. Den här såg mycket finare ut i verkligheten än vad den såg ut på låtsas, tänkte jag säga. På internet. Och jag tänkte att jag skulle göra en look idag. Nu är det så att om jag ska hinna, om jag ska hinna få upp den här innan jag åker till Thailand, så har jag bara idag på mig, samma dag som jag får hämta paketet, så får ni den här videon. Och jag har tyvärr inget annat val, och det blir inget jätteavancerat. Om jag gillar formerna på looken jag gör idag, då kommer jag ta med dem till Thailand, så kan vi göra lite story. Åh, vilken ful, tråkig. Ja, förlåt, jag är så tråkig. Eller jag är inte tråkig, jag är tråkig. Det här är väl en tråkig palett. Det är 6 stycken skimmer. Brunt, rosa, ljust. Ja, kanske. Kanske det finns ett tillfälle för det. Men hur som helst så, om jag gillar formuleringen, så kan jag ta med dem till Thailand. Så kan vi göra en liten story tutorial. Och där är då sista som heter Soft Glam. Det jag kan säga är dock på en gång. Jag ska visa de här bredvid varandra. Eller jag hoppas att jag kan det utan att ta sönder dem. Så var bättre att hålla. Det var ju bra, Margareta. Så gör vi eftersom det inte är någon spegel. Men snälla. De är ganska tråkiga. Inte för att vara sån, men Kaja är ju ett ganska tråkigt sminkmärke. Och det är inte någonting negativt. När jag säger tråkigt så menar jag att jag vanligtvis gillar någonting lite mer peppigt, lite mer poppigt, lite mer så. Och de är ju inte superpoppiga och festliga de här. Den här kommer ju bli favoriten tror jag hos folk. Det här är typ mjuka, soft, glammiga, som många använder till vardags och sådär. Och jag gillar verkligen den här lila här uppe mest. Eller den här hit, ni vet att jag älskar varma ögonskuggor. Så det är de 4 ögonskuggorna. Jag kommer som sagt göra en look idag bara. Men jag slängde iväg den där åt fanders, hörni. Vi börjar här i alla fall. Det här är Kajas nya mascara som heter Twist Me Up. Och alltså den här är en mascara wand. Den ser alltså ut så här. Så här ser mascaran ut i sig då. Men om man gör så här då, i botten här så står det Classy, Edgy och Cutie och Sassy. Och om ni ser, jag hoppas att ni ser, så ändras den beroende på, alltså den snurrar sig olika mycket
beroende på hur mycket du snurrar den. Så edgy och är ju då den värsta skruven, eller vad man ska säga. Och jag ska se om jag får någon liten funkis. Så ser du. Så att den är ordentligt skruvad då. Och sen om jag gör så här, så blir den mindre skruvig. Jag vet inte vad jag tycker om det. Det här är ingenting helt nytt, eller vad man ska säga. Det är ingenting gammalt, men det är ingenting nytt heller. Det är flera märken som har det här. Men jag tycker ändå det är bra. Är det någonting som jag tycker Kaja gör otroligt bra, förutom basprodukter, inte foundation och concealer, så är de jätteduktiga på mascara, tycker jag. Och sen sist då, och den flängde jag iväg åt helvete då, så jag tar den här. Det här är Snatched Eyeliner, och det är en flytande liquid liner. Och om jag får säga så själv, så är ju jag, har jag svart bälte i eyeliner. Så jag kan verkligen, okej, den är så tunn. Och den har det här som jag gillar då, som små hårstrån i penseln, och inte en liten fälttipp. Okej, my goodness. Jag såg att min vän Brow Felicia hade gjort en, jag tror att hon har fått PR från Kaja. Jag såg att hon hade gjort en liten Instagram tutorial igår, och hon tyckte jättemycket om den här. Det blir spännande att se. Så nu, vad jag skriker, nu hoppar vi in och gör en ögonskuggsluck. Och ja, se vad det blir utav det. Okej, jag har redan testat det här. Det här är Kaja Cosmetics All Eyes On Me Eyeshadow Primer. Den är, jag tycker inte om den här faktiskt, inte alls faktiskt. Den är typ oljig och matt på samma sätt, eller på samma gång liksom. Jag får inte ihop det där, det är inte en formula för mig. Så jag kommer inte använda den här idag, för att då vet jag redan att jag inte kommer tycka om ögonskuggorna. För att jag gillar inte ögonskuggor att applicera på den här. Utan jag kommer ta min absolut vanliga ögonskuggsbas som jag använder varje dag. Det här är från märket Gloss God, som också är ett svenskt märke. De är baserade i Umeå. Och lägger över mina ögonlock. Och det här är mer som en concealer i färgen också. Eller vad man ska säga, så på mig. Jag har färg nummer 3. Alltså det är en färgad primer. Som ja, jag tycker är helt fantastisk. Och det gör ju såklart jättestor skillnad för ögonskuggor. Huruvida de funkar bra eller dåligt. Så idag ska vi ge Kaja ett ärligt försök. Eller ett ärligt... ja, men liksom ett ärligt försök. Vad säger man då? Att de här verkligen ska vara bra. De ser ju väldigt fina ut. Nu, exakt nu, så har inte jag swatchat de här än. Jag har inte grävt i fingrarna med dem än. Så det ska bli spännande att se. Okej, jag har undersökt lite grann nu. Och formulan på de här 4 paletterna ska vara samma. Så det blir bra att göra en look idag. Jag ska försöka använda ganska mycket färger. Jag tänker att vi ska göra något lite solnedgångigt. Jag börjar med den här från The Heat. Nej, Heatwave Eyeshadow Palette. Och det här är alltså den varma orangea, som jag tror är otroligt smickrande på många. Bruna ögon, gröna ögon, blåa ögon, egentligen alla. Men alltså det är så charmigt med varma ögonskuggor. Och jag tror att jag kommer börja med, jag tror att jag kommer börja med den här. Och den heter Flames. Och är, ja, okej. Jag ska säga så här på en gång. Betydligt mer pigment än singelskuggorna. Det kan jag säga direkt. Det ser jag både på pensel hur den applicerar. Så de har i alla fall gjort någonting med formulan sedan sist jag testade. Vad är det, singelskuggorna som släppte sist eller? Definitivt någonting. Jag lägger den i ytterkanten utav ögat. Sen kommer jag ta samma pensel. Det här är en Flare 305. Och jobba hela vägen in. Jag kommer skära ut här som ett half-cut crease. Men oj vad fint. Ser ni vad fint den applicerar? Ska se här också hur den bländar lite grann. Jag byter till en stor fluffig pensel. Eller en fluffigare pensel snarare. Där är också Flare, det är tapered blending brush från Flare. Och utan att lägga på någon extra skugga, så ska vi se hur fint den här bländar då. Och jag fokuserar ju på det här ögat då, eftersom det här är lite, ja men lite hejkon bacon kan man väl säga. Så jag bländar här. Okej. Definitivt krämigare. Definitivt mer pigmenterade än tidigare ögonskuggspaletter. Jag gillade ju inte alls singelskuggorna. Jag tyckte att det var en flopp. Helt. Alla är inte equally dåliga på singelskuggorna, men en del singelskuggor är katastrof och en del är helt ok. Den här skuggan, ser ni vad lätt den är bländade? Ni fick se det helt. Väldigt lätt. Jag kommer ta samma, utav, jag ska bara göra det andra ögat hela tiden.
Otroligt fin. Jag kom också på det att jag har ju redan gjort min bas idag. För er som hänger här lite oftare och inte bara för mitt Kaja content vet att jag älskar att göra ögonen innan jag gör bas. Men eftersom jag inte hade något bas att testa idag, så har jag skippat det. Jag tar lite mindre pensel och samma orangea skugga lite på sidan. Och sen så kommer jag bara lägga precis under ögat. Och det här är jättelätt att göra när man pratar. Rekommenderar jag verkligen. 10 av 10. Bara för att jag vill ha samma skuggor nere som jag har uppe. Vad tycker ni för övrigt om min trasiga nagel? Har jag tur så hinner jag fixa den när jag ska till Thailand. Vi får se. Jaha, hoppla hoppla. Jag ser ut som en apelsin på bästa möjliga vis. Tycker jättemycket om första skuggan. Det måste jag verkligen säga. Jag hoppar vidare till en annan färg. Det här är The Boss Eyeshadow Palette. Så tråkiga namn på de här paletterna. Man hade så liksom, inte för att vara sån, men hit inte så originellt direkt. Soft Glam har vi kanske hört några tusen gånger. Jag hade kunnat tänka mig att kalla den här, jag vet inte, något roligt. Det här är i alla fall The Buzz. Och det här nu, färgen som jag ska använda är Sassy. Och jag har en ren, samma pensel som jag använde förut, men en ren sådan. Och nu ska vi då göra, är de doftsatta? Nej. Och nej, nu la jag fingret i. Nu har jag lagt finger i 3 skuggor. Sammanlagt. Mycket bra, Margareta. De doftar fan lite. Är det kanske bara för att de har legat i sin förpackning? Jag tänker kanske att limmet inte riktigt har torkat. Det brukar vara så ibland när man har fastlimmade såna här, vad ska man säga, pans i en palett. Att de inte alltid är, limmet har inte riktigt härdat eller vad man ska säga. Jag vet inte om det är därför. Det luktar lite i alla fall. Och den här var inte lika pigmenterad som den orangea. Kom igen, Kaja. Fuck, fuck, fuck. Jag hade så stora förhoppningar. Jag ville döpa den här videon till bästa släppet i Kajas historia. Något säger mig att det inte kommer hända. Och tro mig, det finns en hel del sådana videor. Jag tycker om jättemycket från Kaja. Mm. Lättbländad lila skugga. Inte fläckig på den orangea. Men den är inte lika pigmenterad som den orangea var. Och nu är det här en lite ljusare lila. Just nu så ser jag ju bara ut som att jag fått en smäll över. Men det är lugnt, oroa er inte. Jag tar en helt ren pensel bara och bländar kanterna. Jag har dragit upp ögonskuggan väldigt långt upp för att jag ska göra Tough Cut Crease. Annars så syns den inte. Men det här är Hiccups Blending Brush. Den lila, kan vi se hur den, ja, kan ju säga då att den orangea bara var swatcha, bara genom att röra fingrarna så här, hur den känns, så är ju den lila mycket, eller lila är mycket mycket torrare. Nu ska jag torka av mig på mina mjukisbyxor här, du vet jag har mjukisbyxor på mig. Nej, vet du vad? Vet du vad? Back to the lab, Kaja. Fan också, jag hade så jävla stora förhoppningar. Jag tror bara inte att den typen av formula som Kaja satsar på, det är inte för mig. Alla kommer älska olika saker. De här är inte den typen av ögonskugga som jag föredrar att jobba med. Jag vill ha någonting krämigare med mer kick. Om de skimriga skuggorna är superfina, då kommer jag liksom kanske ändå tycka om dem och inte vara liksom så här bara worst ever. Men det ser bara ut som att jag fått en smäll. Men det löser sig kanske. I don't know. I'm not sure. Innan jag lägger på skimmer så tar jag lite ögonskuggsbas. Jag tog ut halva tuben på min hand. Bara för säkerhets skull liksom. Och sen så, det här är också jättelätt att göra när man pratar. Det är exemplariskt om man också vill peta sig själv i ögonen. Så att man får synproblem. Det är utmärkt faktiskt. Men jag tar bara en liten platt pensel och skär ut ett Tough Cut Crease. Man får inte glömma bort att jag också ska ha eyeliner till det här sen. Så jag vill inte ha någonting för, vad ska man säga, cray cray. Åh, jag är så besviken! Till Kajas fördel så har ingen produkt typ ramlat ner, i alla fall inte som jag ser. Jag kanske är blind som ett styre, nej. Typ ingenting. Jag har inte heller satt mina underögon så jag har creasat sig satan, men det är så det är. Nu tar jag lite av den här orangea bara och bländar de här kanterna mellan det, eller mellan det matta och kladdiga.
så att det blir finbländat, men alltså they are not something special. I'm sorry. Nu ska vi testa lite skimmer. Och jag vill ha ett fan. Den där kanske. I, ja, det är där vi har satt nageln i då. Den här, oj, satt jag nageln i då också. Du vet, jag är ett geni. Jag skyller på tröttheten, men jag vill så gärna att ni ska få den här videon innan jag åker till Thailand. Så det är svårt dess. Ska vi se här. Jag vill också säga det att ni kommer få helt vanlig content under tiden jag är borta. Det finns scheduled på min kanal. Nu tar jag den här. Jag lägger den längst in. Åh, jävlar ändå. Okej, den här är inte samma formula. Åh, jävlar! Det här är inte samma formula som Kajas tidigare. Nu tänker jag framförallt på singelskuggorna, för det är de jag har använt mest i, vad ska man säga, senare tid. Och mina vanliga ögonskuggspaletter har börjat bli lite smågamla, och då blir de också torrare och så. Men jävlar. Okej, okay, you did this. Jag tänker ta, jag tror att jag tar den här skimriga orangea. Jag vänder bara på penseln. Brövig hit då, den heter spicy kanske? I think so. Ja, också jättefin. Oh, wow! Wow, lätt att jobba med pigmenterade fina. Känns som att de verkligen har ökat kvaliteten på de skimriga. Och det behövde de verkligen, tycker jag. De skimriga skuggorna var inte sämst. Det är de matta som har varit märkbart sämre. Nu tar jag den stora fluffiga jag har använt. Bara för att fluffa upp de här. Och nu slängde jag ner en helvetes massa produkt på ögon. Eller på kinden. Det var väl inte egentligen Kajas problem. Det var jag som smackade på. Men är det svårt dess? Tycker jag fortfarande att Kaja behöver jobba på sin ögonskugga? Absolutely att de behöver. Och jag tycker att det är fina ögonskuggor. Alltså jag kan absolut jobba med de här. Jag tror definitivt att jag slänger ner en eller två av de här i min semesterväska. Nu sminkar jag mig jättemycket på semester. Men jag ska definitivt testa lite till. Kanske göra någon reel eller TikTok eller så. Ni hittar mig på samtliga plattformar. Med det sagt, pigmenterade fina, inte så pigmenterade och mjuka och krämiga som jag önskar att de hade varit. Och mer än så kan jag ärligt talat typ inte säga om dem. Jag tycker att de är fina. Jag har också väldigt mycket ögonskugga här som jag trodde att jag hade fått bort. Icke sa Nicke, det får jag fixa i slutet sen. When I'm done. Nej men alltså, de är fina, men det är ingenting speciellt. Däremot, om du är en person som gillar nedtonat smink, lättarbetat smink, för att vill man ha någonting väldigt lågpigmenterat så är de säkerligen lätta att bara svepa över locket och så. Men om du är en person som gillar lite mer outstanding makeup, då tror jag att de är liksom inte så billiga, de är ganska dyra till och med. Och jag köpte hela kittet, alltså alla fyra ögonskuggorna, mascaran, eyeliner för 1400 kronor. För det fanns ett litet kit. Så jag kommer inte ihåg exakt vad de kostade styck. Men det ser ni ju på Kajas hemsida. Men, vet fan, det finns så jävla mycket bra ögonskuggor. Och om man inte håller standarden, så gör man liksom inte det. Det är bara så. Nu hoppar vi till eyeliner. Okej, eyeliner heter då Kaja Snatched Eyeliner. Sedan jag öppnade och innan jag började ögonen så har jag ställt eyeliner så här. För att pigmentet ska åka ner, så ni vet det. Och det här är som sagt små hårstrån snarare än en liten fälttipp som det heter då. Det här är en brushtipp och det älskar jag. Jag älskar att göra eyeliner. Jämt när jag säger, men ni vet att jag har svart bälte eyeliner. Jag ska stänga den lite medan jag tjötar så att jag inte torkar ut den. Då så går ju givetvis alltid dåligt. Det är ju sen gammalt. Så låt oss testa den här lilla jäveln. Den är svart i alla fall. Jag är väldigt inne på brun flytande liner just nu. Det jag gör är, om jag följer ögonvaggan under här, då följer jag den här, shit, drar utåt, sen drar jag inåt och sen har du vingen och sen så bara gör jag ett streck här. Jag vet inte hur jag ska förklara bättre. Jag vet att jag som vanligt får mycket förfrågningar, kan du visa hur du gör eyeliner och så, men jag kan inte svara på bättre än så. Jag börjar alltid nerifrån på det här ögat och strecket på det här ögat. Den har en perfekt finish enligt mig. Så det är matt utan att se crusty ut. Den ser inte ut att flyta ut någonting, vilket det borde göra på mina ögon som är så jävla torr just nu. Älskar inte förpackningen. Den här är lite svår att, den här kommer man glömma att klicka i.
Det kanske bara är ett så här första jävlar, det är bara 0,5 gram i det här. Man måste titta. Det är lite eller? Är det inte jävligt lite? Ska vi se här, jag har en KVD Vegan Beauty här. Nej, 0,5. Och lumerna har jag här. Så jag tog bara några som låg framför mig. 1,1 ml. Vad har jag här då? Huda Beauty som gör en av mina favorit eyeliners. 1 ml. Den är ganska dyr för en halv milliliter. 1 ml är också Huda Beautys bruna. Mm. Men nej, det är nog inte, det är inget galet. Jag bara menar det att använder du eyeliner ofta, som jag gör till exempel, då kommer den ju bli expensive as fuck. Med det sagt, jävla vad nice den var att jobba med. Jätteskön att hålla i. Och den gör superfina pigmenterade strokes. Ser ni, pigmentet tar inte slut någonstans. Jag drar alltså i linjen och sen fyller jag i linjen. Så att jag är hela vägen ner till fransraden. Sen så målar jag till vinge och in. Ja, det blev ju inte de mest snatchade eyeliners i hela världen. Men vet du vad, det är så jävla okej är det. Superfin. Superfin. Om den här sitter bra och inte torkar ut så fort, kan det bli en av Kajas bästa produkter. Ärligt talat, en eyeliner är svår att imponera på mig. Sitter den här bra hela dagen, you got this. Då får Kaja så jävla mycket pluspoäng. Jag återkommer. Nu då, den här mascaran då heter ju då Twist Me Up. Jag har testat några mascaror ifrån Kaja. Den som jag har öppen nu är Kajas Space Intense. Det här är från julkalendern, men den finns ju att köpa vanligt. Den har jag tyckt jättemycket om. Och de andra också har testat på. Det är en ganska bred wand så här. Och när man då snurrar på den här så blir den mer och mer snurrad. Och jag vet ärligt talat inte vad jag skulle göra med det. Jag tror inte att jag... Ett, den här mekanismen tror jag kommer gå sönder. Snabbt. För att den är liksom inte så... Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Det låter som att den kommer gå sönder snabbt. Med det sagt, jag vet inte riktigt hur jag ska kunna testa den fair för er. Jag kommer testa den ett lager tror jag utan snurr och sen en med max snurr, alltså lager nummer två. Men jag ska börja med att böja mina fransar om jag kan hitta min fransböjare. Jag, min favoritfransböjare, jag vet inte om kan jag ha den, de har inte det va? Min favoritfransböjare är i alla fall från LO Cosmetics. Tidigare i alla år så har Shiseidos varit min favorit. Nu är min sned för att jag har gått på min. Den här görs typ inte längre. Får ni tag i en Shiseido, Shiseido är ett japanskt märke. Får ni tag i Shiseidos fransböjare, köp den bara. Den är så jävla bra. Men jag avgudar LO Cosmetics variant. Så jag kommer börja med att böja mina fransar. Jag vill också säga att jag har inte världens bästa fransar naturligt på grund av jag har inte det. Ask my mother eller father om min genetiska. Ni kan ju också fråga då om mitt hårfäste, som jag vet att ni kommer kommentera på. But it is what it is, fuck you. Nu kommer jag testa Twist Me Up-en och jag börjar med ett lager utan att snurra på applikatorn. Den separerar ju väldigt fint. Jag kommer inte, oj. Oj, jag kommer inte ihåg riktigt vad den här ska göra eller vad man säger. Men den separerar ju otroligt fint. Måste jag säga. Men gud, kolla! Oj! Alltså jag har ju som sagt inte superfina fransar på egen hand. Men, ibland så bara ser man på vissa fransar. Ni får inte glömma bort att jag också nu då har en eyeliner som gömmer längden på dem. Men den ser jättefin ut, okej. Taggad. Nu låter jag ju första lagret torka nu då. Det här första lagret är verkligen för att se till att alla fransar är täckta. Det är därför jag går så mycket små strokes där. Det är bara för att se till att alla är svarta, alla är täckta. Okej, jag tog inte tiden, men minst en minut, kanske till och med tre. Whatever. Låter det torka helt. Nu snurrar jag då, alltså den är fan svår att snurra. Nu har jag den då alltså på edgy. Och vad jag förstår så kan man låta den vara så här nu när jag, alltså den åker inte tillbaka för att jag sätter ner den i applikatorn liksom. Så den kan vara på det liksom som ni föredrar. Nu ska vi se om jag kan få ännu mer lite vushelivush på de här fransarna. Jag gillar att kolla ner, och fy. Jag gillar, och fy. Okej, jag gillar inte det där alls, jag ska snurra tillbaka den en. Jag snurrar tillbaka den ett steg så den är du på då på sassy. Okej, jag kan säga direkt det. Jag... Vet inte vad jag sa. Okej, det där känns mycket bättre. De
De är så separerade. Inga klumpiga fransar här inte, ska jag säga. Utan den är väldigt separerande. Jo, det var det jag skulle säga. Jag älskar att titta ner i en spegel så här. Det gör att man inte får så mycket eller någon produkt alls på locket. Men du får ju fortfarande samma effekt. Den är ju jättefin. Alltså nu då, om ni tittar på fransarna lite, nu kommer jag kanske smeta bara för det. De är verkligen separerade och långa. Och som sagt, jag har inte så jättemycket fransar från början. Så jag förstår att det är svårt för er att avgöra. Kanske skulle jag gjort ett öga. Kommer jag på nu efteråt. Men det är som det är. Superfin faktiskt. Jag ska göra mina underfransar också. Nu när de har torkat lite grann. Jag gillar ju alltid att ha lite under. Jag har väldigt långa underfransar dock. Det är väl för att man inte sliter på dem lika mycket kanske. Så jag bara lägger lite på mina underfransar. Men wow. Oh my goodness. Nu ska jag ta lite nytt lippgloss. Okej, läppbalsam som tekniskt sett. Det här är från Fenty Beauty. Vad tycker ni då? Är jag för hård eller? Jag kan säga här och nu. Sitter eyeliner som den ska. Fy fan vad jag kommer använda den här mycket. Mascaran. Fin. Väldigt fin faktiskt måste jag säga. Jag har testat 3 mascaror tror jag från Kaja. Nej, 4 med den vattenfasta förresten. Åh, är det alla eller? Vilken är... Jag tror inte att jag har testat den som Vanessa. Heter hon Vanessa? Ja, Vanessa har gjort. Jag är ledsen. Jag vet inte om jag har lärt mig det här innan. Men jag tror inte att jag har testat den. Men annars så känns det som att jag har testat alla. Jag är lite osäker hur som helst så tycker jag om den. Och jag tycker generellt att man kan jag göra bra mascaror. Ögonskuggorna då. Alltså jag är ledsen. Jag är ledsen på riktigt. Jag lovar att jag inte säger så för att vara negativ med flit. Jag hade så stora förhoppningar om att ögonskuggorna skulle vara bättre. Och ett, jag tycker att de är bättre än de har varit tidigare. De har definitivt ändrat någonting. Den orangea till exempel var ju fantastiskt enkel att applicera till exempel. Skimrarna, framförallt det här ljusa som jag använder längst in. Wow! Resten är ganska... Jag ska testa lite mer definitivt. Vill ni höra en åsikt relativt i nutid? Jag ska packa ner en eller två ögonskuggor paletterna till Thailand. Och hoppas att jag gör någonting när jag sitter på poolen med min drink. Men annars så får ni höra mer när jag kommer hem från Thailand. Men vill ni höra mer om det så kika på min Instagram. Glöm inte bort, oavsett vad jag tycker, att någon av er kan vinna alla ögonskuggspaletterna, mascaran och eyelinern. Helt oanvända, nyöppnade. Jag packar ihop den här idag. Jag väljer en vinnare någon dag efter vi kommer hem från Thailand. Så lite mer än 2 veckor. Och jag hoppas att någon som verkligen tycker om Kaja vinner den. Jättekul. Glad att ni är här. Hoppas att ni gillar min recension. Jag gör annat kul på kanalen såklart. Just nu har jag dragit igång en rensa smink serie. Och alla de här lådorna bakom mig är fulla med smink. Och jag har gått igenom varje liten produkt i min kollektion. Så det kommer asmånga roliga videor. En del är redan uppe. 2 kommer alldeles strax. Så jag hoppas att ni gillar dem också. Ha det fint. Tack så mycket för att ni kikade idag. Så syns vi igen snart. Hej då!